Ja, rösten är en viktig del av nyhetsförmedlingen. 15:45 i tvåan. Nu ett program om en viktig uppgift för oss alla och framförallt journalister. Att kritiskt granska politiker och reklammakare. Hur använder man sig av retorik i reklamen och politiken? Och hur kan vi genomskåda argumenten? Via massmedia matas vi ständigt med bilder. Med en bild kan man säga mer än 1000 ord. Och väcka starka känslor. Politikerna, de har lärt sig att använda sig av media. Dagens Eko började sända 1937. Det första programmet, då gjorde man en intervju med utrikesminister Sandler ute på Bromma. Han kom då. Och då sa man för att utrikesminister Sandler har älskvärt lovat att göra ett uttalande. Ärade lyssnare, Radiotjänst har anmodat mig att vid hemkomsten till Bromma meddela några korta intryck från arbetet vid årets förbundsförsamling i Genève. Och så sen gjorde utrikesministern ett uttalande och journalisten tackade artigt. Det var ju aldrig tal om att ställa en fråga till en politiker och kräva svar, än mindre och säga du till ett statsråd. Valrörelserna blir allt mer lika reklamkampanjer. Och media själva skapar bilder av politiker och händelseförlopp i större utsträckning idag än förr. Och säkert har reklambilderna och bildutbudet överhuvudtaget påverkat politikers sätt att vara, agera och tala. Det är ju en konst det här att tala enkelt om svåra ting, va? Och det egentligen är det på sätt och vis svårare att vara politiker idag. Det är större krav. Du kan inte stå och tala som du gör bland andra politikexperter när du då blir intervjuad i medierna. Du måste välja ett annat språk. Och en del är väldigt skickliga på detta. Det har inte hindrat Göran Persson att paradera runt. Likt någon slags kejsare i de där kläderna och säga jag har en plan. Men så har jag inträffat exakt samma sak som i H.C. Andersens saga, det vill säga det lilla barnet. I det här fallet SSUs ordförande. Har trätt fram och sagt han är ju naken, Karl. Han har ingen plan. I de bilder som politiker idag använder. Förr då kunde man ta bilder från Sveriges historia, från Gustav Vasa eller Engelbrekt eller Karl XII eller någonting sådant. Det sker aldrig numera. Istället så tar man bilder från trafiken. För alla sitter i en bil någon gång. Alla förstår vi om någonting befinner sig på kollisionskurs eller någonting sånt. Eller också från sporten. Alla ser vi ju på Sportnytt och läser sportsidorna och det är, vi måste kämpa, laget ska vinna och så vidare. Och så tar man det från hemmet, familjen. Alla ska vi tvättar som ska tvättas och så vidare. Och så lite grann från naturen. Så att på det viset så har politiken och dess språk rättare sagt kommit på något vis närmare den vanliga människan om man tittar på bilden. Buss med tre olika växellådor och tre olika chaufförer. Chauffören Bild som lägger in backen så fort han kan. Chauffören Johansson som helst kör på trean för han har ont om energi. Och chauffören Westerberg som helst satsar på friläge men så har han heller ingen drivkraft. Vapenaffärsbyken ska tvättas ordentligt och offentligt och ju förr dess bättre. Med 15 utredningar så måste väl ändå förtvätten vara färdig och man kan ta itu med den här huvudtvätten.
Naturligtvis ligger en oerhörd makt i att både via bilder och det talade ordet kunna nå ut till miljoner människor. Och här finns förstås både risker och möjligheter. Man kan fundera, hur kunde någonting så vansinnigt som andra världskriget börja? Tyska arméerna gick plötsligt till anfall. Men vad var tyska arméerna? Jo, det var ett antal soldater som plötsligt lämnade hemmen, ändrade tågen och åkte ut till olika fronter. Och vad var det som drev dem? Jo, någon hade sagt till dem att det är en plikt att försvara fosterlandet. Deutsche Jugend, nach einem Jahr kann ich euch hier wieder begrüßen. Man kunde inte få dem iväg med våld, för det fanns inte så mycket poliser och så mycket, utan man måste övertyga dem. Du har en plikt att försvara ditt fosterland. Någon hade sagt det i skolan, i kyrkan eller hemma vid matbordet, och därför startar ett krig genom språkets makt. Och det var ju därför som Hitler och Goebbels och de andra nazistledarna hela tiden höll tal på radion. Och sen visades de där talen på varje biograf som på journalfilm. Hade de haft tv hade de självklart nazistledarna talat i tv. På det viset så kan man starta ett världskrig. Kamp gegen Marxismus wurde damals zum ersten Mal zu einem Kampfziel erhoben. Damals gelobte ich mir zum ersten Mal, als unbekannter Eiserner diesen Krieg zu beginnen und mich zu ruhen, bis endlich diese Erscheinung aus dem deutschen Leben beseitigt sein würde. Eine Inflation hat dann unser Volk noch erdulden müssen. Die Millionen Menschen um ihre Spargroschen beraubte, alles angestiftet und alles gemacht und alles verantwortet von den Männern des Novembers 1918. Den klassiska retorikens metod att analysera argument kallas för pro e contra. Det innebär att man ställer upp argument både för och emot en uppfattning. Sen kan man bevisa sina teser antingen genom att använda sig av fakta eller att anspela på känslor. När Vivian Franzén i valkampanjen 1994 talade för Ny demokrati, då lät det så här. Idag fick jag ett meddelande uppifrån Norrland. Det var ett reportage i en norrländsk tidning. Där en 32-årig muslim hade knivdödat sin lilla 9-åriga son. För Allah talade om för honom att han skulle göra det. Först stack han en kniv i låret på lilla pojken som var 9 år. Så kniven gick av. Pojken bad på sina bara knän, snälla pappa låt bli. Då springer han upp och hämtar en ännu större kniv. Sätter sig på honom och sen efter en ritual dödar den stackars lilla pojken. Är det det vi vill ha, frågar jag mig. Vivian Franzén tar en enskild, psykiskt sjuk människas handling som exempel. Målar upp den som ett skräckscenario som får representera hela samhällsutvecklingen om hennes motståndare vinner. Vi måste alltid vara kritiska och på vår vakt mot osaklig argumentation. Till alla lyckan. Sjungs fortfarande idag. Visst tror jag. Och jag hoppar på dem. Nej, jag hoppar inte på dem. Jag talar om verkligheten. Hör du vad jag säger? Hör du vad jag säger? Så de har alltså lovat någonting. Ja, men det gör de andra också. Ja, jag har ju på att lova. Nu lovar de ju hejligt hela bunten för de vill ha dina röster. Men vad vi talar om är inte bara något ytligt lovande i valtiden, utan en ideologi som säger att vi ska producera detta utan Gud. Vi ska göra människan lycklig, vi ska ta hand om människans behov.
lämnade Farbror stad. Här hörde vi hur Ulf Ekman använde Gud som stöd för sin politiska agitation. Före TV-åldern var frikyrkopredikanterna nästan de enda förebilderna för den som ville lära sig tala och bodde långt från maktens boningar. En erfaren partiledare som har grundlagt sin politiska talekonst som predikant, det är kristdemokraten Alf Svensson. I någon slags vanföreställning har sentida generationer trott sig om att kunna anpassa moral och etik efter rådande praxis. Och så har vårt viktigaste kulturarv till dels förslösats. Verkligheten har nu drivit oss tillbaka till intresset för sanning och rätt, heder och anständighet. Och talet om den värdemässigt neutrala staten är som väl är på utdöende. Herr talman, jag vill gärna i sammanhanget också påpeka att det är synnerligen viktigt att vi i partiers valrörelsepropaganda och agitation inte bygger in falskspel och dribbel med sanning. Jag tror att ruffel och fiffel ofta börjar med ord. Och varför skulle den som står för otrohet i ord och propaganda visa trovärdighet mot skattebetalare och i sitt beteende? En god talare ska enligt retoriken undervisa, dosera och underbygga sin argumentation med till exempel statistik och fakta. Vidare ska talaren behaga, delektare, med charm, humor och karisma. Och till sist så ska retoriken röra, movere, sina lyssnare. Och med bildspråk, röstläge och gester göra oss hänförda, rädda eller stärkta. Reklam och propaganda utnyttjar mest den tredje punkten, movere, att röra, i våra känslor. Media ökar politikers möjligheter att utnyttja sin person, att behaga, men också att anspela på känslor på ett intimare sätt. Om jag alltså lät nonchalant, som många uttryckte, så kan det ju faktiskt vara så att jag både då också nu inte tycker att jag har gjort något fel som har använt detta kort, redovisat och betalt. Det jag undrar är varför mina nära och kära ska behöva smutsas ner dem också. Ska ni plåga någon så plåga mig. Men ni har också gjort någonting annat. Ni har ringt om mina syskons ekonomi. Ursäkta mig, men vad har det med min roll som politiker att göra? Ni kollar så kallade tips och gör det med mig. Tips som är, har du legat med den och den? Vad har det med det här att göra? Varför förolämpar ni mig genom att ens fråga? Ja, det är en otrolig makt som nu finns i TV. Och det är en makt som är koncentrerad till det talade ordet. Kamerorna kan dessutom glida upp och fånga minsta ansiktsuttryck i ansiktet. Mikrofonerna kommer och den minsta lilla nyans i rösten blir också kraftfull, går ut till alla. Och som sagt, det här har vi nu en ganska enkel förklaring till det här nya intresset för det talade språket. Ofta får en politiker i TV inte tala mer än 10-15 sekunder utan att bli avbruten. Det finns inte tid för argument längre. Allt snuttifieras. Men varför fick Mona Sahlin tala så länge på den här presskonferensen utan att bli avbruten? Varför att hon talade om kontokortsaffärer och inte politik? Är vi mer intresserade av det personliga än av det ideologiska?